Följ med bakom kulisserna när vår älskade Olle Jönsson äntligen tagit sig an musikalscenen med sin egen tolkning av Jesu liv och lidanden i musikalen Jönsson Christ Superstar. Ja, nu är det spikat hela natten lång. Jag bjuder på korsfest, så dansa runt min stång. Släpp in mig, min vän, i pärleporten. Jag kommer komma in fast den är trång. Och bli förförd av det kritikerrosade och smäktande stycket Nattvard hos mig. I natt är jag bara din Maria Magdalena. Och imorgon är det du, Ann-Kristin. Och se honom resa sig lika praktfull som Betlehems stjärna på himlen i låten Återuppstånden. Alla sagor har ett lyckligt slut. Eran frälsare återuppstår. Om ni går ner på knä och ger mig en minut, ska jag frälsa er med mitt långa spjut. Ta emot syndernas förlåtelse och upplev höstens stora höjdpunkt på Göta Lejon i Jönsson Christ Superstar. Biljetter finns på netix.se.